Hej på er, Besim Alimi och Mergim Chala, vårat mittbackspar här. Hur är läget idag? Väldigt bra, väldigt bra. Det känns bra. Solen skiner. Du Mergim är ju ny för Uddevallaborna här i stan. Hur trivs du i staden och i klubben? Hittills har det varit riktigt bra. Jag har umgås rätt så mycket med några från laget. Staden är ju liten, men den är fantastisk att göra på sommaren. Så hittills har det varit riktigt bra. Besim har ju varit där en säsong och du håller väl med också av det han säger, va? Ja, jättefint på sommaren här. På vintern, det är försäsong. Det är dåliga minnen från försäsong. Hur är läget i truppen nu då inför morgondagens match? Spända, ja. Eller hur känns det? Nej, vi avslappnade. Vi vet vad vi ska göra imorgon, så jag tror alla vet kan sin uppgift, så det är inga problem. Mergim fick ju sätta dit en på huvudet. Kändes gött, va? Ja, det kändes riktigt bra. Blir det något för oss Oddevall-fans imorgon, tror du? Självklart, det får vi hoppas på, men det gäller att ta 3 poäng imorgon också. Jag önskar er i alla fall stort lycka till imorgon nu, så kör vi hårt. Tack så mycket. Ha det då.